sista dansen. Dansande rom med packad bosken och rum. Ja, Björn! Hej! Fråga mig i sömnen jag kan. Det gick väl någon natt däremot. Jajamän. Titta vad jag tittar på scenen. Jajamän. Och vi då säger spänt i det. Jajamän. Sån som spritter i grenen. Jajamän. Lyset har spelat i kväll. Åtvidabergs tar ledning med 2-0 mot skytte nummer 10, Björn Westerblad. Tack så mycket, alla ni som har varit här och den som har varit idag. 500 personer, välkomna tillbaka. Gärna i en kommande gäst om ett par veckor. Tack så mycket för idag. Och på bostäder, stort tack för er. Vi är nöjda med Stina Gris, till Simon M. i Åtvidaberg och till Milo Osmanagic. Oh, my God.